Nej, men vi har finansierat hela vårt projekt själva också. Så vi spar pengar. Så det var också lite viktigt för oss på något sätt att inte ta in massa krav utifrån eller någon annan som styr. Redan innan vi drog igång ett SLI var vi sugna på att starta någonting eget. Det har vi varit på ganska länge, så att vi ville kunna styra det helt själva. Och sen det som var bra att vi började driva det som ett par också var att redan när vi flyttade hem från Kanada så började jag lägga heltid på att läsa på allting vi behövde, söka i massa tillstånd, läsa på vad för tillstånd vi behövde, leta lokal. Vi började bygga varumärket och tänka lite vad är det vi vill ha där innan vi hade produkten färdig. Medan Kalle då jobbade heltid med ett annat jobb. Så vi kunde hela tiden dra in pengar till oss för att överleva och till hyran till företag så att vi inte gick minus onödigt mycket i början förutom det vi investerade i. Så det kändes också väldigt bra. Jag hade egentligen ingen plan hur, när ska vi jobba båda två med det här, hur exakt ser framtiden ut. Vi körde på. Vi flyttade in där i september 2016. December 2016 släppte vi vår första in. Jag hade stått och hällt för hand i flaskorna. Vi hade kokat 50 liters batcher. Så det var ett jättejobb. Sen hade ni etablerat kontakt med Systembolaget då? Eller var men det hade vi gjort. Och det var också svårare än vad vi trodde. Vi hade hört talas om något som heter lokalt och småskaligt. Att man hade rätt till, om man var en liten producent på en viss adress, att man hade rätt att sälja på ett visst antal bolag nära sig då. Då visste vi att det var bra att ha en bra adress. Så då hamnade man ju på Södermalm i butikerna. Vi hör av oss till Systembolaget och säger att hej, vi ska producera gin här på Södermalm. Vi ska sälja ert lokalt och småskaligt sortiment. Och då var de väldigt tydliga att ni ska inte sälja på lokalt och småskaligt. Ni ska ansöka om att göra det. Och det går till så här och så här och så här. Så vi blev jättenervösa. Att vi trodde att vi visste hur vi skulle sälja på hyllan. Och helt plötsligt så var det en ansökningsprocess. Men det gick bra. Men det som hände var att vi hade nästan en färdig produkt och de gav oss ett datum 2 januari. Och vi bara, men vi har en ny produkt, vi kan inte släppa den 2 januari efter nyår. Månaden folk spenderar minst pengar och dricker minst alkohol. Ja. Det är ju inte kul för någon. Så då inser vi att vi kan gå in på beställningssortimentet, det första vi kan göra. Okay. Och då sätter vi ett datum 1 december. Vi har 1000 flaskor, vilket var jättemycket för oss. Så vi släppte 1 december. Det vi hade gjort var att vi hade byggt ett Instagramkonto. Vi hade väl 500 följare, vilket vi också tyckte var ganska mycket. Och vänner och familj som hade spritt varumärket. De här flaskorna tog slut på 24 timmar. Vilket vi överhuvudtaget inte hade räknat med. Hur mycket tror ni var vänner och familj? Men det var inte så mycket heller. För att det vi kunde se var, för då när man går in på beställningssortimentet som liten aktör så, vi hade ingen distributionspartner som skulle hjälpa oss leverera. Utan Kalle var ju på sitt jobb. Jag satt framför datorn. Jag fick 1 mejl per beställning. Nej. Så jag satt med ett Excel-ark med beställningar in. Och då fick jag reda på antal flaskor och vilken butik. Och vi hade ju valt Stockholm. Och vi trodde att det var Stockholm city, kanske 30 butiker, vi hade inte så mycket koll. Men sen helt plötsligt rasslade in beställningar från Norrtälje, Vaxholm, Södertälje, Lidingö. Och då jag sitter där och jag mässar Kalle hela dagen att nu har vi 100 flaskor beställda i 15 butiker. Och sen helt plötsligt hade vi då på ett dygn 1000 flaskor sålda till, vad var det, 67 olika butiker. Och då har man en vecka på sig att leverera det här. Så vi cyklade i stan, vi åkte bil, vi åkte med vår lilla moppe. Men det var så kul. Men det var, Kalle tog söderort, jag tog norrort. Men det var jättehäftig start. Jag tror det är så få som tänker på den aspekten av att när en produkt packas och tas till Systembolaget, att det är producenten själv som står och fysiskt stoppar flaskan i en kartong. Typ. Och det är inte så ofta det är det heller kanske. Men just då var det ju det. Och det är det ju fortfarande för oss. Så det, ja. Så att jag drevs både av idén av att ha en vingård tillsammans med honom. För att det lät ju bara jätteroligt. Men också för min egna verksamhet. Liksom. Och då började vi kolla på vad vi skulle göra det. Och hållbarhet var liksom första checkboxen. Ja. Men pratade ni bara Sverige då eller var ni på hela Europa då? Nej, då pratade vi vad som helst. Och vi var ganska överens från början om att inte göra det i Italien. Ja. Dels för att han inte ville bo kvar där. Och dels för att vem gör inte vin i Italien? Hur svårt som helst att stå ut. Och
det är svårt att göra det i Italien ur ett rent praktiskt sätt, för det finns knappt någon ledig yta att göra det på. De har låst marknaden, så att det är väldigt svårt att köpa mark som inte är en vingård redan. Man får inte göra om ny mark. De har liksom begränsat det. Jag vet inte om det är för att det ska hålla markytan uppe i pris eller vad det nu kan vara. Så det är super dyrt. Det kostar typ 1 miljon per hektar. Och miljöförändringarna gör det jätteknepigt att göra vin det är så. Där. Ja. För att det börjar bli för varmt? Det börjar bli för varmt och det börjar bli för oregelbundet. Och eftersom vi ville vara så ekologiska och hållbara som det bara går, så är det också ganska svårt att göra det där. För att det ekologiskt innebär att du inte kan använda dig av någonting kemikaliskt för att skydda råvaran, skydda druvan. Utan du står ju verkligen under naturens makt på ett helt annat sätt än om du kan spruta med olika saker. Just det. Så vi kände att okej, men då söker vi oss någon annanstans. Och då kom Sverige upp liksom på tal, för att jag kom därifrån och för att jag har sommarställe på Gotland där jag visste att det fanns mark som vi eventuellt skulle kunna antingen köpa eller arrendera. Just det. Och jag hade hört talas om att det var folk som gjorde vin i Sverige sedan tidigare, men jag kände inte till det så, jag hade inte smakat det. Så det var egentligen inte det som drev frågan om vi skulle göra det i Sverige eller inte, utan det var mer, vi började kolla, funkar det i Sverige rent temperaturmässigt? Klimatmässigt, liksom. Ja, exakt. Så att Andreas ställde massa konstiga frågor om så här saker som jag aldrig hört talas om, och jag googlade och sen så funkade liksom allt. Och då blev det på riktigt ett alternativ. Så när vi väl kom fram till Sverige så träffade vi av en slump vår granne på Gotland som är jordbrukaren, som äger marken. Och frågade vad han trodde om vi skulle eventuellt plantera vinplanter där. Och då pratade vi på ganska liten skala, mest för att så här, testa ifall det var kul eller ifall det är bra eller så här. Och han var bara så här, han tyckte det lät hur coolt som helst. Han är liksom född och uppvuxen på en gård som har haft mjölkkor. Han är mjölkbonde sedan generationer tillbaka. Så gick det från betesmark till vinrankor? Eller odlade han något annat innan också? Delar av det var betesmark och delar var åkermark där han har haft någon slags säd, typ. Och han själv har barn som inte vill ta över heller. Så han tyckte ju bara att det var helt så här, någon vill perfekt. Verkligen. Då, han ville gärna sälja sin mark av uppenbara anledningar. Då kan han ju dels få mer pengar och det kanske är säkrare för honom. Men han erbjöd också att kunna arrendera. Så vi arrenderar på livstid kan man säga. Och vi valde att ta det istället, för det är otroligt dyrt att etablera en vingård. Såklart. Så varför ta alla kostnader på en och samma gång? Utan vi skjuter upp. Vi kommer köpa marken så småningom. Men vi börjar med att arrendera. Och det är inte riktigt som att sitta i en andrahandslägenhet i Stockholm. Utan om han vill sluta arrendera ut till oss så måste det vara ett gemensamt beslut från båda parter. Han kanske kan och då har ni rätt att köpa om ni skulle vilja också? Eller? Nej, det kanske vi skulle kunna ha. Men framförallt så måste vi gå med på att vi ska flytta Han kan inte därifrån. bara säga att ni Nej, ska han kan sluta inte bara säga upp. Nej. Om vi inte har gjort något jättekonstigt. Liksom. Han kanske kan höja avgiften så att vi inte har råd längre. Men han är så pass med på tåget. Liksom, så himla härligt ju. Ja.